Och det vi ska göra är att vi ska köra lite chillfiske så här på sommaren. Ja, det är ingen liten mött. Klarvatten, sjösabborre. Fina borrar nu och hugger. Oh! Fortsätter vi att fiska här. Kasta så får vi någonting. Så fortsätter vi att fiska ännu mer. Så kastar vi den, får vi någonting igen. Askul! Det är mitt i sommaren, vi har högtryck ute och idag äter jag glass samtidigt som vi i Team Galant ska ut och fiska riktig sommarabborre. Då har vi kommit fram till platsen som vi ska fiska på idag, i alla fall som vi ska starta fiska abborre på. Och vi har faktiskt sett ganska mycket mött på ekolodet så det ser väldigt lovande ut. Och det vi ska göra är att vi ska köra lite chillfiske så här på sommaren med lite chillkläder och lite chillsolglasögon och så, och ta det väldigt lugnt och bara njuta av att vara ute och fiska. Idag ska vi fiska i en väldigt stor sjö och det är väldigt klart vatten. Och det är inte så mycket abborre i den här sjön, men de brukar vara lite bättre faktiskt. Så nu ska vi se om vi kan ta någon stor här. Jag har fått ganska mycket frågor på lite sådana basic stuff på senaste tiden på min Facebook. Och så här är det att när jag fiskar abborre då kör jag faktiskt med en sån här nylon eller fluorokarbontafs. Och denna är 0,30 mm tjock ungefär. Och den är ungefär 40 cm. Och anledningen till att jag har en sån här tafs när jag fiskar abborre är att ganska ofta så kör man abborre på botten. Och då så går tafsen emot stenar och den går emot grenar och sånt. Och en sån här nylontafs är mycket mer nöttålig än en flätlina. Så därför är sista biten alltid fluorokarbon eller nylon. Så när jag ska knyta fast nylonen med flätlinan så är jag bara en dubbel grinner och det håller alldeles utmärkt. Och stället som vi kommer börja fiska på, det är ganska mycket växtligheter på botten. Så därför så kommer jag välja en sån här offset-riggad jigg. Och detta är en Nitro Sprat från Illex. Och det som är bra med denna är att när man köper den så är den redan färdigriggad. Så det är bara att köpa ut och sen dra dem. Och en annan bra sak med denna är att huvudet är ganska löst. Så när man väl fiskar med den så får hela jiggen en väldigt naturlig gång som ni ser här. Och det tror jag kommer leverera gris idag. Bara kastade jag ut. Såg att det var lite gräs här på där jag kastade. Och sen bara, jag tog typ 5 kaster, eller 5 vevtag som bara smackade på en liten bättre abborre. Och liksom det är ingen extremt stor abborre. Men Den är fin. Ja. Den är fin. För att vara så här på sommaren så är det liksom kul. Den är fin. Här ser man den i det klara vattnet när den kämpar för sitt liv. De är starka här. Där är han. Den är skaplig. Den är ju skaplig för helvete. Alltså hur starka är de inte på sommaren? De är starka, vad fan. Det är helt sjukt hur starka de är på sommaren. Kommer han. Den är fin alltså. Den är fin. Jag tar gapa stort. Ja. Då åkte jiggen ut. Är den 7 hektar eller någonting? Den är fin alltså. Fet och fin. Håll upp den en gång här. Det ska det. Se. Fin. Första abborren för idag blev en sån här 7 hektars jättefin klarvattensjösabborre. Ska släppa i den i vattnet igen tror jag. Eller live eller vad säger du? Live eller vattnet? Ta hem den och ät till grillar. Nej, det ska i. Det var för fin. Tog på denna Nitro-spraten som jag visade innan. Perfekt. Jag kör med när det är så lite växtligheter på botten. Hyfsad. Tog inte många kast efter den förra så fick jag en till här. Fin. Så. Inte en helt okej. Typ 4 hektars abborre eller någonting sånt. Och det som är så coolt med denna sjön är att
De flesta abborren här, de har så himla klara färger. Så tänk om vi får den på typ 1 kilo eller någonting, då kan den se himla cool ut. Fin kondition med. Och kompakt. Ska jag ta en stor nu och inte tappa? Bara fortsätter fiska i detta härliga sommar-Svensson-fiskevädret. Nu är det fullt av mött här nere under båten. Så jag har med mig pimpelspö som är en pirk. Ska vi sänka ner och kolla om man kan få någon mött. Få lite hårda mötthugg kan vara kul. Direkt. Vilket jävla hugg. Fin mött. Det är ju då sådana här möttar som abborrarna går runt och äter. Kanske inte just så här stora men lite mindre. Det är därför de är så feta här. Lägger man i den i livewellen så kan man ismeta med den sen. Om den överlever. Jävla hugg. Det är ungefär sådana här möttar som abborrarna äter. Man ska inte vara rädd för att köra lite större beten. Det har varit väldigt trögt fiske här nu i några timmar, men det kan det vara mitt på dagen. Men nu kommer kvällen snart, så vi tänkte åka runt och leta efter lite betesstim och försöka hitta förmodligen lite större abborre kanske. Så tar vi och ankrar upp här och kör och letar lite. Vi kan hitta några rejäla stim här. Här ser vi då ett enormt stort betesstim på vänster sida här. Det är ju hur långt som helst. Och här kommer in på tvådelordet nu. Så det är riktigt mycket betesfisk där. Så här borde det kanske finnas lite börre, kanske någon stor. Och betesfisk är det vi brukar leta efter när vi ska fiska abborre på sommaren. Lite grynner, hålor, kanter, ja. Hitta betesfisken och där finns alltid abborren kan man säga. Det är bara att köra. Ska jag ta sinnesabborre här nu. Se hur lång tid det kan gå innan det hugger nu då. Bara slänga ut betet här borta. Nej! Tog på droppet. Ah! Vad är det här? Men vad fan? Ja, de är hyfsat små. De är hyfsat små här borta, men jag hittar någon stim här nu så det är hur mycket som helst. Man kan ju bara kasta ut, sen så bara är det på fisk. Sådana här fina, typ 3 hektar. Men det är kul det också ibland när det är så mycket abborre. Även om det inte är världens största. Så är det kul att få sådana här abborre. Grova ryggar. Vi tar en stor. Nu är det stim här borta. Vilket jävla motor. Fan vad du hugger. Ja, som fan. Jag hinner inte ens kasta i, sen så bara BANG! Oh! Fina borrar. Har du nu? Ja. Nej. Kolla vad fet och hög. Man spottar ut 2 möttar innan. Ja, det är ingen liten mött alltså. Kämpar ju lite grann ändå. Ja. Lite fina. Lite. Bra ju. Fin sommarborre. Så vi ser vilken bassland den här då.
Ja, det gick. Fet den. Nu släpper vi den här då, för det gäller att hålla igång stimmen här så de inte hinner åka iväg. Alltså man håller dem till båten så som man fiskar hela tiden. Tar vi en till då. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Det fortsätter att hugga på här hela tiden. Bara kasta och ta fiskar på fiskar. Vi har nog runt 50 fiskar nu kanske. Ja, Det är riktigt kul sommarfiske. Och smäller grejerna här. Alltså detta betet har blivit helt jäkla sönderköttat av alla sådana här småabborrar som vi tagit på sista tiden. Men det jag har märkt när jag fiskat med den där, nu hade Filip ett tugg. Men vad jag har märkt när jag fiskat med denna offset-riggade nitrospraten är att det är väldigt viktigt att göra mothugg uppåt. Eftersom kroken är typ gömd inuti jiggen för att man inte ska få någon weed. Så om man gör mothugg åt sidan så kommer man missa dem. Men om man tar det lugnt och sen så fort man känner något litet hugg så gör man mothugg rakt upp så sitter de perfekt. Som nu. Hur svårt kan det vara? Hur svårt kan det vara? Dock är denna liten, men det är kul när det hugger. Så som ni ser, även de här... Det var faktiskt inte så liten. Det var rätt skaplig för att vara här. Men man ska inte vara rädd, det är inte jättestort bete. Men man ska inte vara rädd att köra lite större. Smal som man gör abborre som ska få simma tillbaka. Det är så man gör när man fiskar offset-riggade jiggar. Fortsätter vi att fiska och fiska här, kasta, så får vi någonting. Så fortsätter vi att fiska ännu mer. Så kastar vi den, får vi någonting igen. Askul! Tar vi den biggest. Oh! Fan, får du bättre på den? Eller? Ja, det är bättre fisk alltså. Det här är också bättre fisk. Känns bra. Ja, den där är ju bättre. Det här är nog kanske 5 hektar. Oh. Oh. Jo, den här är fin. Oh. Kolla borren. Vilken fin. Shit. Fortsätter jag fiska här och kommer fina borrar nu och hugger. Hyfsad rygg på den här va. Filip får också. Hur ska en abborre se ut på sommaren? Chillfiske. Nu märker man verkligen att det börjar bli så här lite kväll och det är precis det som vi har väntat på. Vi har dock typ fått 100 stycken abborrar hittills så vi ska inte klaga men det är nu som man kan börja ha lite race, ännu mer race och man kan jaga, få dem lite mer ytligt. För att vi har sett lite små fisk plaska ytan och vi har sett några abborrar som jagar ytan också. Så det är inte alltid att vi måste släppa ner jiggen på botten utan om man ser att fiskarna är uppe och jagar lite nära ytan så kan man sätta på en liten lättare jiggskalle. Och sen så börjar man jigga direkt när jiggen slår ner i vattnet. På det här sättet så fiskar man där fisken här. Precis när Edvin lagt ner den där kameran efter jag sa att jag hoppas att det blir lite mer ytaktivitet. Högg denna abborren som är störst på länge. Jag tror den väger borre. Den är fin. Jag tror den väger typ 8 hektar. Och perfekt så här i solnedgången. Men självklart ska den få simma tillbaka. Ska vi se om vi kan få en liten ännu större.
Nu har det slutat hugga här. Vi har inte tagit något på en stund där. Så nu ska vi åka tillbaka till stället där vi började fiska idag på morgonen och tog de där hyfsat fina abborrarna. Så nu ska vi åka tillbaka dit och se om vi kan få några fler fina abborrar där på kvällen här. Så här, jaktljus nu och sånt kan vara bra. Nu är vi tillbaka på första stället och här var det riktigt dåligt nu under kvällen. Precis som det var på förra stället. Så vår idé nu är att vi plockar ihop, vi åker hem och skiter i detta och dricker alkoholfri öl istället. Så tack för att ni tittade. Glöm inte prenumerera, följ oss på Instagram. Kom ihåg, följ oss på Instagram, det är ett måste. Och Facebook också. Ha det bra. Skitfiske på er.